Hej, välkommen till kanalen Var redo. Jag står här i garaget igen, men ta det lugnt. Det kommer inte att bli en garagemäckarkanal det här. Jag har på känn att det här kanske är sista videon som handlar om att mäcka med bilen på ett tag, hoppas jag. I förra videon så rengjorde jag förgasaren och jag hade ju lite problem med bilen, helt enkelt att motorn kändes svag. Och det blev lite bättre faktiskt, tycker jag, efter att förgasaren blev rengjord, men motorn var fortfarande svag. Så då tänkte jag nu göra lite ytterligare åtgärder. Och jag har tänkt att byta fläktrem, jag ska byta tändstift. Och kanske bland de viktigaste sakerna det är att jag har tänkt att ställa in ventilspelet. Och det är de här ventilerna som släpper in bränsle i cylindern. Och sen efter att explosionen har skett där inne som skapat kraft, så är det en annan utloppsventil också, avgasventil. Och det är viktigt att de här öppnar och stänger vid rätt ögonblick för att det ska bli bra kraft i bilen, i motorn så att säga. Så det ska jag ställa in. Och tändningen på bilen, så att tändstiftet tänder blandningen i cylindern vid exakt rätt ögonblick. Det är väl ungefär det jag tänkte göra. Häng med! Här har vi ventilspelet som då är skyddat av en ventilkåpa. Och det är två stycken ventiler per cylinder. Och här har vi då ett tändstift för första cylindern. Och den ena ventilen här, den släpper in bränsle och luft ifrån förgasaren ner i cylindern. Och tändstiftet tänder eld på bränslet. Och sen så öppnas den andra ventilen som då släpper ut avgaserna via grenröret där. Och det är viktigt att de här ventilerna är korrekt inställda för att det ska bli en bra förbränning. Och det jag ska göra nu, det är att ställa in de här ventilerna så gott jag kan. Och det är första gången som jag gör det här på riktigt. Och jag hoppas att det blir bra. Men jag har sett faktiskt lite YouTube-filmer och det verkar inte supersvårt. Med det sagt så är det förmodligen betydligt svårare än vad jag tror. Men vi får väl se om det lyckas. Här nere har vi remskivan. Och där har jag målat in ett litet vitt märke. Och det är precis på en markering som är väldigt svår att se. Det är nämligen 22 grader. Och det här är för att jag ska ställa in tändningen sen, tänkte jag. Eller kolla att den stämmer eller justera den om det behövs. Men för att kunna göra det så behöver jag ha fläktremmen på plats. Och eftersom det här, den här remskivan var så svår att vrida runt bara med fläktremmen, så tog jag bort fläktremmen och satte det här repet runt. Och sprutade in lite VD40 här bakom mot packboxen, som det heter då, in mot motorblocket. Så nu så går det att vrida runt här faktiskt. Och där är 10 och här någonstans är 0, så där ungefär. Men nu när jag vrider runt remskivan så kan vi börja med att titta på första cylinderns två ventiler här, och de här vipparmarna. Och det är när de vippar precis efter varandra på det här sättet som jag ska försöka ställa dem i jämvikt. Och det är första steget här. Så om jag vrider på den här lite så att ena vipparmen går ner. Nu vrider jag tillbaka här, ska se om jag kan. Och där går den andra ner. Tillbaka.
Där någonstans är ni. Där någonstans. Och det stämmer bra överens med att nollan är där nere. Och det här innebär att kolven i cylindern är i sitt allra högsta läge. Och då är de här i jämvikt med varandra. Och då är, som jag fattar, båda ventilerna lite halvöppna. Och då bör det vara så att här ute så ska det vara lite glappt. Och det är det också. Och här på den här, den är glapp och den ska vara fast. Den är glapp, den är fast. De här två ska vara fasta. Då kan vi ställa in avståndet på cylinder 4. Och vad jag förstår också på den och på den där. Då behöver jag ett bladmått. Och då har jag läst i instruktionsboken att man ska kunna få in ett bladmått som är 0,4 mm, men inte 0,45. Och på det här bladmåttet ifrån Biltema så finns det inte 0,45, så att jag har lagt ihop 0,20 och 0,25 som tillsammans blir 0,45 på det sättet. Ska vi se här. 0,4 går in. 0,45 går inte in. 0,4 går in med lätthet. Vi ska se om vi kan komma åt här lite trångt. Och den går också in med lätthet. Så den här ska vi tajta åt. Då behöver man en halvtums nyckel. Jag håller emot lite där. Då sätter jag ner skruvmejseln där. Öppnar den här lite. Så. Så tar vi bladmåttet som är 0,4 här. Skruvar åt lite. Vänder, så tar vi 0,45. Den går inte in nu. Så drar åt möten. Testar vi igen. Den går in. 0,45. Den går inte in. Perfekt. Här då. 0,45 går inte in. 0,4 går in. Bra. Då är fyran klar. Fjärde cylindern. Ska jag vrida remskivan så att fjärde cylindern börjar väga lite där. Ska den här vara lösa? Det är de. Den är lös. Den är lös. Och de sitter fast. Ställer vi in ettan här. Börja med den här 0,4. Den går in på båda. 45 går också in. Båda.
Den går in. 40. 45 går inte in. Perfekt. Nu ska vi se. Här 40 går in. 45 går in. Jag ska dra åt. Går in. 45 går inte in. 40 går in. Perfekt. Ja, då fortsätter man så här då med de här två cylindrarna. Ett sätt att komma ihåg vilket par man kan testa då, det är att 1 och 4 blir 5 och 2 och 3 blir också 5 tillsammans om man adderar ihop dem. Så 1:an och 4:an kollar man på det här sättet och sen 2:an och 3:an sinsemellan. Så nu har jag ställt in alla ventilerna här. Och nu är det dags att sätta på ventilkåpan. Jag har bytt packning under. Jag har gjort rent lite invändigt. Dags att sätta dit en ny fläktram. Och när jag tog bort den gamla fläktrammen så lättade jag då på den här skruven så att generatorn kan flyttas in lite här så blir det lite mer utrymme att ta av fläktrammen. Och jag upptäckte att det var lättast att kränga av den ifrån det här hjulet där själva fläkten sitter. Så batteriet tog slut när jag skulle sätta på fläktremmen. Men vad jag gjorde var att jag tog remmen. Förde över ett fläktblad i taget här. Tills remmen kom in här. Sen satte jag den runt remskivan här nere. Och generatorskivan och så att remmen hängde här på sidan. Sen så tog jag ett rep och la runt själva fläktremmen och drog upp den samtidigt som jag drog i fläkten så jag krängde på fläktremmen. Så gjorde jag och det funkade bra. Och därefter så spände jag ut generatorn och skruvade fast skruven och muttern där i, så att den här är i sånt här spänt läge då. Och jag vet inte riktigt om det är tillräckligt spänt, men det kommer väl att märka snart. Det känns okej. Där har jag satt i fördelaren och tändstift. Fläktremmen är på plats. Ventilspelet är kontrollerat. Nu kan jag testa och sätta igång motorn här.
testa att trycka lite på gasen. Gasen ner till kanske 2 centimeter om vi kan. Någonstans däremellan. Där. Okej. Okay. Vi kan stänga om bort då. Perfekt. Så, ska vi se. Ska vi ta och vrida den här lite. Okej, nu kan jag starta igen. Gasa lite. Kan släppa gasen bara. Så gasa lite. Nu tror jag att den är jättefint inställd här. Nu är det stor skillnad. Har det fett stift, ställt in tändningen. Justerat med tidsspelet. Bilen är så ny. Så den är bättre än när jag köpte den, faktiskt. Vi kör 40 km i timmen på 4. Det går alltså utmärkt. Vi kunde starta ifrån nästan stillestående på 4. Det var inte möjligt förut. Om ni gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv en kommentar nedanför. Och prenumerera gärna på kanalen så blir det mycket mer. Ha det bra. Hej. Det är jävla fet bil alltså.